Nu känner jag något. Upp. Det var något där. Tyckte väl det. Kolla där. Med de usla förhållandena på hemmaplan så nappade jag förstås direkt när Matte, min gamle vapendragare från tävlingsmetertiden, ringde och berättade att lakarna kommit igång hemma hos honom i Dalarna. Dryga 20 mil i bil, vad är det när det vankas hungriga pimpelakar? Vi strålar samman med Mattes unge brorson Joel och med en nedgående sol i ryggen och någon plusgrad i luften tar vi oss ut på den stora klarvattensjön. Tjock och fin is med tunt snölager som gör isen väldigt lätt promenerad. Det är inte bara bra med tjocka isar. Min 150 mm borr är visserligen riktigt vass. Men efter 5-6 snabba hål så börjar flåset tryta och mjölksyran kommer krypande i de isovana armmusklerna. 16 hål idag gör man inte otränad. Nej, det gör man inte. Utan det var allt. Vilken tur då att Matte har en borrmaskinsdriven makapär som borrar jättehål lätt som en plätt. Jaha Mats, vad är det för hemligheter? Ja, för att enkelt kunna byta just då och sätta dit den så har jag helt enkelt en bit slang. Jag trycker in den här från ena änden och andra änden har ett bekande med hake. Ja. Och du är övertygad om att ljusstav är en bra idé? Nej, men det skadar inte. Det är fortfarande fiske. Det var laken som vet. Det nappar även utan ljusstav. Ja. Det nappar med gråa ljusstavar och med tunna ljusstavar. Med dåliga ljusstavar och med bra ljusstavar. Men det är alltid så här. Better safe than sorry. Mm. Och här ser du den. Den hade på sist. Det var en tunn. Precis. Där. Ja, exakt. Du kör en jigskalle. 14 grams jigskalle tror jag det här är. Som sagt, isen ligger ju ganska stilla. Det är ingen ström under så man behöver inget yngre grej. Nej. Och den Nej. Får tillräckligt med väsen när den dunsar i botten. Och det är ju ingen strömmande vatten här heller. Så att det... Nej, det har ju Kolbäckssån. Den är fördelad på en kilometer och 25 meters djup. Så. Mm. Och spö, du har inte heller något... fläskigt AB-pimp 2 som en del andra i det här sällskapet har. Mycket klena grejer de flesta fiskar locker. Jag har ett runt om sån 60 cm. Och en sån här amerikansk stil får man kalla det. Ismeterrulle. Ja. Det är väldigt bekvämt faktiskt. Precis. Och det är tillräckligt för att driva in den här kroken. En 4-0 tror jag det är. Men man känner ju rakarna när man visar upp dem. Och så har man inte 15 meter lina på isen heller. Nej, speciellt när det är minusgrader och borrar och broddar och allt som kan paja en lina i mörker. Sista metern har 0,40 för karbon. Mm. Ovanför det har jag 5 kilo sådana fil. Den funkar otroligt bra på vintern. Mm. Jag har hört fler som säger bottenmeter och sådär. Jag kommer aldrig använda något annat på pimpelspö. Nej. Nej, spännande. Så. Bra. Och din taktik här då? Du, vi har borrat upp en förbannans massa hål här. Ja, jag har lagom många hål. Tryck ner en halva borre varje hål för att få igång dem. Sen går jag runt, dunsar en gigskall med räka i botten. Lyfter sakta. Jag sitter inte länge varje hål. För det lönar sig bättre att flytta till nästa hål och testa om det finns någon där än att sitta länge och vänta på att det ska komma. Mm. Och du har, här vi borrat från 5 meters djup ungefär, kanske lite grundare ändå. Jag tror att den grundaste är nog knappt 5 meter och 13 meter där ute. Ja. Och så har vi vår unge fiskekamrat Joel här också. Ja. Se om han kan spöa oss gubbar. Det är risken. Ja. Och som du har sagt tidigare här så är det, brukar laken dyka upp ute på de djupaste ställena först. Det brukar vara så att man får de första längst ut, ganska små. Mm. Sen när det blir mörkare får man längre och längre in och större och större. Mm. Spännande.
De största har fått, ja, inne på 4-5 meter. Ja. Det började, det här stället började med att vi hade lagstugan dit bort här. Ja. Fick laka som vägde dryga 3 kilo med magen full och mört. Ja, det är ett bra tecken. Stugorna. Det är ett bra tecken. Och då provade vi och pimplade och fick fisk på det också. Ja, perfekt. Ja, ska vi se hur lite, dina lite modernare approach står sig mot mina gamla hedliga prylar. Nu skrammer det. Ja, här är, nej, skrammer är inte riktigt min grej det heller. Men jag har ju ett spö för jiggskalle. Så. Mm. Med lite lysmassa på. Ja. Får slippa ljusstaven då. Ja. Men den lyser ju inte lika länge då. Nej. Och, de tappar ganska snabbt. Ja, de tappar ganska snabbt. Här. Ja, oj. Nu snackar vi gamla goringar. Inte här började man med en gång i världen. 30-40 år sedan. Ja. Just rub it in. Då skulle man ha mycket som prassla och rassla. Och... Ja. Ja, vi får se. Är vi spännande det här? Ja. Härligt. Nu kör vi. Ja. Matte har ju alltid varit professorn. Eller mer uppfinnarjocke i vårt gäng. En sån som alltid funderar och fnular på hur han kan förbättra utrustning och metoder för att öka chanserna till ett ännu bättre resultat. Han kan helt enkelt aldrig fiska som folk. Men alldeles för ofta så piskar han förstås dit oss med sina idéer. De nappar ju medan det är ljust alltså. Det är ingen snack. Nej, vi får se om de vågar sig fram idag. När det är fullmåne och klar himmel. Här är fisk på gång. Oj, den har bitit. På hugget. Inte klaga. Ta lite hjälpbelysning här. Den släpper jag tillbaka rätt snabbt. Ja. Så. 1-0. Ja. Härligt. Här. Blev det en liten lake. Den tog på upphängan. Old school. 1-1. Och VM i trassel. Vi kör så. Ja. En lake. Fin. Inte så stor, men... Så. Nya insatser. Nej! Jo! Han är nog liten. Ja, det var inte stor. Stort. Så. En liten mikrob. Hej med dig. Missa en till. Missar du en? Ja. Jag sänk. Här kommer den. Upps. Lite bättre än den förra. Inte filma dig i, så att säga, i här. Matte in action. Titta.
Nej, han vände i hålen. Han ligger i hålet. Lika, nej, men lika bra att han får simma ner. Han var inte större så. Nej. Gud, här är det fart. Ja, nu börjar det hända saker. Det var lite kul. Jag sänkte ner och körde bara översta kroken. Så höll jag helt still och då såg jag gung, gung, gung. Och det är inte något de klipper i precis när de är små. Nej, nej, nej. Nu har Joel lake också. Titta, men det är inte så dum. Det var väl finlir grej med. Den vågas inte på mina grejer. Härligt. Så, har vi lite. Där får du lite ljus i ögonen också. Kanon. Grattis. Tack. Där så. Fan. Hur ser de ut? Oj. Oj. Hopps. Ja. Jag kör så själv gjorde han. Liten men naggande god. Det är småhannar som håller på. Ja, jag förstår inte. Var är brudan under? Var är brudan någonstans? Ja, härligt. Jag kom på varför inte jag får någonting. Jag hade en banan med i lådan. Det kan aldrig vara bra. Eller vad säger du, Matte? Vad är din analys? Jag tror inte det är dumt på bananskrock. Nej, men vi får se. Ja, lite större i alla fall, men inte stor. Nej, men ändå. Jag får väl börja och erkänna att den här lilla jiggen har sina fördelar. Men lite trögt var det, onekligen. Kan det vara, tror vi att det är fullmånen som gör att de inte... Vi skyller på fullmånen. Ja. Det kan inte vara att vi är så värdiga. Alltså. Nej, nej, absolut inte. Ja, vi får se. Det är inte slut än. Nej. Jaha, va, tyckte ni att jag började bli desperat eller? En aning, ja. En liten jiggskalle. Vad gör man inte? Bättra på oddsen lite. Och nu är bananen uppäten också, så nu jävlar i mig. Det finns inga hinder alls längre. Nej. Ja. Förutom månljuset. Ja. Kan ni släcka den än igår? Bra. Slutsats då, Mats. Vad säger du? Ja, har det inte varit för månljuset så har vi haft en 10-15 stycken. Månljus har du? Ja, men... det måste vara det. Ja. Eftersom vi bara fick små nu. Det har jag inte varit med om för. Jag har aldrig varit med om det. Alltså, inte här. Nej. Ja, men det kan vara det att... Det är så ljus att det blir skuggor på isen liksom. Ja. Det, ja. Men bra jobbat, grabbar. Vi fick ju ingen brev utan fisk. Nej, nej. Nej, så det är bra. Ja. Härligt. Nu känner jag något. Det var något där. Tyckte väl det. Kolla där. En liten lake. En styck. Tillbaka med. Se om du har några kompisar. En sista desperat åtgärd här. Går runt och vitcha de gamla hålen där vi har mäskat. Det gav vi i alla fall en till, Lake. Kom en till. En till. Lite bättre faktiskt. Vad kan den här vara? Jo.
Fint. Äntligen en riktig lake. Fränt. Tillbaka med. Oj. Så. Så, nysa. Yes. Ja, dags att call it a day som man säger. En riktigt bra eftermiddag och kväll tillsammans med Matte och Joel. Grabbarna gav upp vid 8-tiden, men jag körde vidare. Jag som har åkt en bit. Det lönade sig. På den timmen fick jag 5 lakar till. Så en riktigt bra kväll. Och hoppas ni själva gör ett pass på lake. Tack för att ni har tittat.